Så här elden Nina i köksspisen. Kanske någon som vill veta hur jag gör. Blåser du några sekundmeter ute? Är spjället fixat? Då har ni rödsprit i halva koppen här. Jag stänger igen och låter det vara i 20 minuter. Under tiden tar ni och rakar ur allgammal aska. Då har vi en eldningstunna bakom ladan där man kan slänga den. Nu eldar jag igår kväll. Här är den. Vi har fönsterglipa i sovrummet, brukar vara bra. Vi kollar så att vi har ved och bös, småbös. Och så har jag gjort en rulle av ris. Det är några små pinnar ovanpå. Sen så under den här luckan så finns det en sån liten extra draglucka. Här ska vi börja med att elda. Så stänger vi den luckan och vi stänger dragluckan. Jag har eld på en. Och då hör ni här hur det kommer att svischa till. När du drar upp på, då kan man elda här. Då kan man elda här. Egentligen ska det här göras på en gång. Fick jag inte eld på tändstickorna. Nu så. Man hörde hur det drog upp över, hur luften drar. Det är det som måste hända. Dra ut luckan. Nu ska drag komma därifrån. Så stänger vi försiktigt den här. Här är också ett drag. Den här luckan har galler. Så på slutet kan man bara ha galler och ha luckan stängd. Men nu har luckan öppen. Nu väntar vi. Det verkar som att vi kan börja använda. Spiskroken är bra att ha. Man inte bränner sig. Det verkar som att det brinner där inne. Att det tar eld. Får vi se om det börjar ryka här uppe. Jag vill ha kaffe snart. Ja. Har vi tur så ryker det inte. Ifall det börjar ryka så då får vi gå ner hit och vad heter det, blåsa lite i den här luckan. Ja. Sen får man vänta. Man piller in pinnar till att börja med. Och när det finns en glödbädd så då kan man börja med veden. Ja, det står ju här. Om ni funderar. Skiter det sig så då river man ut elden i, vad heter det, spannen som man ska ha bredvid sig här. Och så får man vädra huset. Det har jag gjort några gånger. Ofta beror det på att det inte blåser. Ha det bra.